Tjenare, Stefan här. I den här filmen så ska vi prata om olja och fett. Och maskinen vi ska arbeta med, det är den här gula skönheten. Och det här är en film som jag har producerat tillsammans med Olsson Parts i vårt betalda samarbete. Och jag tycker att vi sätter fart på en gång. Och det vi börjar med, det är att vi tappar ur motoroljan. För den bör man tappa ur när motorn är varm. För att så mycket som möjligt av de partiklar som bildas ska följa med ut med den gamla oljan. Och här, där var det. Här har jag ansluten slang till oljetråge. Allt för att minimera spill vid oljebyte. Och under tiden som oljan rinner ut så kan man ju passa på att lossa oljefiltret. Och tänk på det då ni skruvar dit ert nya filter. Att man inte drar åt mer än anvisningarna anvisar. För risken är, om man drar åt alldeles för hårt, att filtret fastnar något alldeles oerhört. Nu ska vi leta reda på ett nytt filter. Och det nya filtret, som jag just skrev datum på, ska vi fylla upp innan montering. Och när det kommer till olja, så är det maskinen man har som bestämmer vilken typ av olja man ska ha. Vilka krav som behöver uppfyllas. Och säg att man alltid har kört med ett speciellt fabrikat och sedan väljer att byta varumärke till ett annat fabrikat. Då måste man passa sig lite. Man ska då inte jämföra den nya oljan mot den gamla. Nej, man behöver då gå på maskintillverkarens rekommendationer. Så att man inte riskerar att få fel olja. För har man till exempel en äldre maskin och slår i en olja som är för en modernare maskin, då kan man få lite motsatt effekt. Det kan ha en negativ påverkan på grund av olika tillsatser i oljan eller egenskaper och liknande. Till den här maskin så har jag valt Rubia Works 1000. Det är en motorolja med 1540 i viskositet som passar sig bra till såna här äldre och även turboladdade maskiner. Och vad gäller hantering utav olja så är ju renlighet någonting man verkligen måste tänka på. Och man bör även akta sig för att förvara olja kallt. Den ska helst stå rumstempererad. Och även långtidsförvaring bör man undvika. Med andra ord ska man inte köpa alldeles för mycket mer olja än vad man behöver. För att undvika att den skiktar sig och liknande. Och på hemsidan olsonparts.com finner man rekommendationer till en del maskiner. Och de hittar man under fordonsväljaren. Och finns inte din maskin där, då kan du filtrera fram den olja du behöver genom att skriva in de önskade specifikationerna. Och tycker man att det här verkar krångligt eller att man bara vill prata med en väldigt trevlig kundtjänst,
så är man självklart väldigt välkommen att ringa till kundtjänst och få hjälp med sina frågor och även att lägga en beställning. Och nu så är filtret uppfyllt och redo att monteras. Och med filtret på plats så är det dags att fylla i motorolja. Men det är en sak man inte får glömma. Och det är att skruva tillbaks bottenpluggen. Och innan man fyller på den nya oljan så bör man se till att påfyllnadslocket samt området runt är väl rengjort. Allt för att undvika oönskade partiklar i motoroljan. Och här sitter jag nu på hydrauloljetanken. Och hydraulolja, det finns i olika viskositeter beroende på arbetstemperatur på hydraulsystemet. Det finns även miljövänligare alternativ som används uteslutande inom skogsindustrin. Och har man ett kombinerat system vad gäller hydraulik och transmission så måste man se till att man har rätt olja där också om man har lameller i transmissionen. För annars så riskerar man att slita ner dem. Samt att det blir ett väldigt skrik och oväsen. Och nu var det visst slut här. Jösses vad jag pratar. Men det är ord med tyngd i. Rätt olja till rätt ändamål. Och med det sagt så ska vi titta på en annan typ av olja. Och det är transmissionsolja med EP-förstärkning. Även så kallad hypoidolja. Och att det är en sådan typ av olja, det känner man ofta på lukten. Ja. Och den här oljan, den finner man där det är höga belastningar. Vinkelväxlar, differentialer och slutväxlar och liknande. Och med tiden så försämras ju de smörjande egenskaperna. Så även om den här transmissionsoljan ser väldigt bra ut när det är dags att byta, så ska man byta ändå. Nu var det inte länge sedan jag bytte här. Så jag nöjer mig med att med en väl rengjord fyrtumsspik kolla om det är tillräckligt med olja där. Vilket det var. Och den här oljan, den kan ha lite negativ påverkan på vissa gula metaller. Så om man har en transmission där man inte har sån här olja sedan tidigare, så bör man akta sig för att slå i en olja med EP-förstärkning. Om det inte står enligt fabrikören, alltså maskintillverkaren, att den klarar av det. Och det var allt vi hade att säga om oljor i den här filmen. Och nu ska vi prata om smörjfett. Och här står jag då med två tuber med smörjfett i min hand. Och jag tycker ju då att det står total på de här. Men jag tror att det rätta uttalet är total eller något liknande. Nåväl. Den första tuben, Total Energies. Det är alltså ett sånt här multifett som du kan använda till att smörja hela maskin och redskap. Du kan smörja knutar, lager, glidtappar och annat.
fungerar bra. Den andra patronen står det total seran på. Och det här fettet har samma egenskaper. Men utöver det så är det mer motståndskraftigt mot vatten. Tål fuktiga applikationer bättre, skulle jag säga. Det tål även högre belastning och tål högre temperatur. Och det här är ju då patroner avsedda för en fettspruta. Och det finns ju även då lite tunnare fett om man vill ha till centralsmörjning. Och personligen så brukar jag alltid se till att ha med mig fett i maskin. Man vet aldrig. Två tuber borde väl räcka. Tur att jag har fler. För nu sätter vi igång och smörjer. Varför ska man då smörja maskiner med fett? Ja, först och främst är det ju då för att motverka friktion. Alltså man smörjer ju för att det ska gå lätt. Och sedan håller det ju även borta smuts och vatten. Och vem känner inte till det där härliga ljudet? Ni vet när man smörjer ett knutkors och det knastrar så där härligt i tätningarna när det är fullt. Och sedan är det ju då billigare med friskvård än sjukvård. Det är bättre att göra några pumpslag extra ibland än att man ska behöva laga. Mycket enklare och mycket billigare. Ja, det var ju typiskt. Nu var det ju slut på fett också. Vi tar oss till bänken och så sätter vi en ny patron. Ja, men hörni, alltså det här liknar ju ingenting. Som ni kanske förstår om ni tittar på maskiner och sånt runt omkring, så tycker jag ju om äldre saker. Men i det här fallet så vill jag förespråka någonting helt annat. Och det är nämligen fördelen med skruvpatron. De här fetten är ju då förpackade. De finns ju både och. De finns både det här gamla när man ska trycka en stång igenom. Och det här lite modernare, enklare sättet. Med en skruvpatron. Så man skruvar i så här. Och sedan är det färdigt. Så är det bara att köra tills det är slut. Och när det är slut, då skruvar man bort den nya, den gamla, ursäkta, för att ersätta med en ny. Och jag har faktiskt gjort det här förut. Och då brukar jag ta korken och ta det allra sista och sen är de helt tom. Och så lägger jag i det i den andra. Så man får maximalt utbyte. Fördelen med skruvpatron. Renare, trevligare, större utbyte och en gladare smörjare. Nu gör vi klart det här. Nej, men nu har jag ju skruvat ur patron. Man kunde nästan tro att jag hade ett manus till den här filmen. Den blir lite dråplig. Men riktigt så är det inte. Allt är på riktigt. Nu gör vi klart. Färdig smort. Och trots att jag bara snackade smörja så har ni tittat på hela filmen. Fantastiskt. Och om man har vidare funderingar och frågor så är det som jag sa tidigare. Det finns en mycket trevlig kundtjänst.
Och nu har den här eleganta fröken ännu mer att ge. Och vi ses i nästa film. Hej då!